Ja, hej en upp haj. Hej en upp haj, ja. När kom ni nu, haj? Ja, och maj manager och hej, mitt i vintern. Ja, hej en upp hemskt på hej vintern. Stås ni ihop och sninjer ihop. Ja, tre veckor för sönder. Ja, absolut, säkert, ja. Nej, och fan, här blir jag stönt om jag ska hinta er upp in till Väskåping. Ja, hör då. Ja, du sa ju, snart har vi bingo. Jaha. Nu blir det spännande. Det kan fortsätta. Passa dig då hur den är karriären. Jag skulle väl verkligen hoppas att det kommer. Nu blir det för bingo. Det blir för bingo. Och vi blir i juni den 28. 28, det här. Och så har vi den, vänta, den 11. Ja, får se, är vi i Tärsten? Först är det Omsten den 28. Ja. Och så är juni blir det den 11. Ja. Där är Omst. Tärsten, ja. Och så blir det där omstanat att det är en bingo. Ja. Du tar, hur min gara behöver bingo in i början? Ja, hör du nog. 65. Ja, jag är vi 50 år. Ja, no, eller utvara är vi 50 år. Ja. För, men här har vi på bingo där man är väldigt ång och väcka. Ja. Ja. Då var det ju inne i Folkets hus. Ja. Och så har vi, ja, då har vi och så hinna på planen. Och så har vi på Ullager då. Ja. Här vill vi märka den sommar då. Ja, nu gör det åt. Men så tror jag här att det är fara. Ja. Vad har den för sig? Ja, jag hörde, de håller nog fri tror jag. Ja, nu var det er barn i alla fall. Ja. Och då nästa vecka rinna av skån. Ja. Och de som säger ju bara, nej, nej, jag har inte fått uppleva skån. Ja, sen du har gått in på skån. Karin, jag är mycket minna som kom så. Ja, hinn har man kuti och hinn har man veiti och gymnastik. Ja, så hinn det var böjtum. Ja, hinn var steintum och hinn sört in hinn var pojkum. Ja, ska jag ta för att du får karup ska vi föra läsa. Jag ska ringa tjejken, jag vill se dem. Och så hinner har vi när gammal kort och hård. Ja, det är en fest som vi har i idrottsföreningen. Ja, och att det är allt. Ja, det är allt. Åh, jösses. Det var långt sedan. 16 juli. Inte ens. Vet du nog fler? Väl lilla i helmen. Ja, absolut. Och de har sagt egentligen. Ja, här minns jag inte finsk bolänger. Så var det bara kort. Och så här. Lasse sing var ut. Jaha. Ja. Hör du, jag sa att han i var där för långt sedan var uppe. En Torbjörn Hyberg. Ja. Han har varit någon långt uppe. Ja, var och en Rune hade uppe brinna kolen. Ja, han sa att hon går stiligt. Ja. Och sen Marcus John. Ja, han dans. Den är gäst. Ja, det är väl Lasses Judit, va? Ja, det kan nog hända till det. Och hon har en Albin, en Kristoffer Albin, ja. Ja, och mamma där, en Albin. Det är Lisa som sitter din bort. Ja, det var inte en hittan man då. Ja, nå. Ja, jag tror det är en liten pojk, men det var inte en. Ja, och hon ger mamma med. Ja, just ja. En lille sånt. Vad du säger. Ja, hon ger. Det är inte min stora kvot. No. Ja, från bild och till. Det var en liv och rörelse i hinn i branschen. Allt det är jag inte. Det behövs i uppstånd att man är ute i grejer. Så ska. Ja, när jag är bingo. Så ska vi bingo nu. Färdigt gärna grejer. Nu ska vi ha i ordet är att det kan höra på radio. Ja. Ja, skulle man ta ner bitter? Ja, jag tror att nästan är vina nöjd, tror jag. Men i alla fall, det är bra att de kan sitta i bil och höra upp av bingo. Ja, hinna med barn sitta. Ja, jag vet. Och så minns du vad det var först. De har sett sig nej. Du fick inte sitt nej först. Ja, då skulle du stära först. Då skulle du inte läsa på årsböj. Ja, och hur är det värre? Hur är det?
I Jesu namn till bords vi går, välsigna Gud den mat vi får. Ja. Amen. Ja. Och sen att då inte färdigt, jag skulle säga tack gode Gud för maten, amen. Ja. Och då brukar man också ta ett samman när jag har Mille och Emmi så är lam i den. Ja. Ja, men jag har inte hänt för ett dåligt för Lisa egentligen. Ja, det är väl. Då fick lugnet i soppa. Och när du kom om morgonen, då fick du väl Lisa när morgonen. Ja, och sång och, ja. Ja. Ja, jag skulle ju då så att jag spelade på orgel och så. Ja. Och så skulle du sjunga och så. Jag minns inte, då är det väl med Lisa. Och hur det var sen Vesha, skulle man komma till Trondheim, man skulle, Vån vik och skulle du kolla av. Ja, det är väl jämnt skulle du lära dig. Men säg ju att de sitter hårt att de är i kyrkan. Ja, jag ser ju just att kunna mena att de märker sig att man har börjat lista och far lära sig av dem. Ja, nej nog kan ni. Men det hade ju ändrat sig mink av det där sig. Nej, det är en sån grå fel. De kan då äta. Alltså ge det nöja sig. Ja, alltså de här. Nej, ja, då ska man sitta oss nej hinne. Ska man säga att ni får där. Då kan jag se om torgbort. Ja. Torgbort grejten. Eller en stor grejt inne på kolven. Och hinna av Emma och Amelie här på ett. Och så vänt Edith. Vänt, oj. Ja, Edith här på ett här. Hur var det inte Astrid? Silver? Ja, Silver Astrid har varit här. Ja. Men Amelie och Emmy och Edith har väl varit så mest tråkigt. Ja, det var ju mest tråkigt. Ja, Emmy hon tar där från Birgit. Ja, då får du sörjta, Emmy. Ja, nu tror jag nästan att de säger filmen. Jag tror vi är ner på det bästa med och hinner. Och jag har inte gjort med. Ja. Det var det värsta. Så är det, ja. Ja, så där. Men här var det bara vi ungefär 200 elev. Ja, det var still. Men fick väl gärna i omgång. Ja. Alltså, men fick ju en karoll och bank i kida. Det var väl så tär. Ja, då skulle jag säga. Det är så kallt. Ja. Då sommaren kom, då vill jag väl vara. Ja, det är bra. Så här bör det då. Hej, hej, hej. Ja, den fajtaste hever jag. Ja, då hever jag bröna bönor och frisk. Det var P-rosor. Ja, ja. Den kom jag på det fränn. Ni har ett busläsk. Ja. Och så sjunk. Ja, det är en sån kum. Se ut och stitja bara. Ja, hever någon. Och så spelar vi bingo då. Ja. Ja. Vad behöver vi ha? Och så har vi också lite här arsmöjda i marsin. Ha ölja. Ha lite tänjare arsmöjda. Men nu har telefonen som vi kom ihåg vad vi har gjort. Ja, jag ska ha en så bra minne så fel. Då ville jag bara fara bort att data. Ja. Och så har vi hållit över mitt studiecirkel. Ja, vi har ju hållit över. Ja, nu har jag levande. Och så gör jag det här ett fotoberättare vi behöver. Och så har jag och Bibeln. Ja, bibelstudier med motstofter har vi i Gengomanen. Och när har vi sist Genga. Ja, Atmantia. Ja, just. Ja. Och så har vi hevet den kvinnodagen. Ja, och internationella kvinnodagen. Även Karin Åstrand var och berättade. Ja, och vad är och sen är smörkastort. Ja. Och heja grejer. Och vad är den enda böjen vi har i kommunen? Eller enda ställe i kommunen så fint. Ja, det är lite dåligt. Ja. Mm. Det här pimpelfisket på Lilltre ska ha varit inte så bra. Naha, nu är det så svårt. Kanske. Nej, bara de fick inte så mycket fisk. Nej, inte rått. Nej, inte mörkt och allt uppe. Nej, alltså. Oj, ja, det var ju så. De har inte någon finns väl. Det är fisken. Ja, det finns fisk. Ja, man får göra det hemma. De gör det inte så bra. Nej, de kanske han inte göra sig i varandra. Att komma. Ja, men hårt var ju över puppen. Ja, yeah, det har vi ju. Vi är där Max, vi är där. Ja, yeah, det är bara Pina. Nej, men vi var ju där och ställt upp, men nu var ju dansa. Ja, nu var ju och dansa. Ja. Yeah. Men det var roligt. Ja, det var så rent. Lov är folk.
Men först var det kanske lilltrisken var det. Ja, det var det. En picknickdag var det. De var den folk här vid att fara. Ja, och så skulle vi stoka. Ja. Vi brukar inte vana och något. Och jag samma här. Jag är nog inte spöjn. Hon så kollektiv stoka. Ja, på eget initiativ. Ja. Ja. Utan bidrag. Ja, precis. Och så bingo situationen skulle 28 juni. Ja, 28 var det bingo, första bingo, och här i Nomsteg. Ja. Och det var så riktigt så roligt här att vi kan samlas framöver för inte och resonera. Ja, just det. Eller just det. Ja, planer. Ja, då ska vi göra. Våra förening går pass i ned. Ja, och ta hit det. Nu har du det där bosta. Ja, väldigt trisk. Ja. Det var invigning vad säger vi 1 juli. Jaha. Nu var vi det för underhållning. Ja, hör du posta på liten. Ja, här kommer det på det pajala. Nej. Är det lokala förmåga? Lokala förmåga, ja. Jag menar, jag bara får säga. Det är spännande. Nå, men... Här är de som har sagt näska vi har ju riktigt uppe på Brigo. Jaha, det får vi säga. Det är spännande att säga när nötchen kan man gå på med stålman. Det är alltid nötchen. Ja, det är säkert mer än nötchen kallarna. Åh, just det. Och de blir så goda att säga på den med stålman. Det är så groften nästan. Ja, men det kan en skörpa. Det blir så ålderhåll. Mm. Och så blir det, tog inte vi ska säga upp att sejten i bidirval och så ska vi för att, förkastninga och de ska berätta det här grejerna, så att säga. Precis. Men hörde, varför fick du dåligt att se lite 2000? Hade du inte hört? Nå, vad hörde du? Ja, men sen är vad du har sett din hinopa. Den 8 juli vrålfikatsdag. Och det var precis när ni dög och fick hjärtinfarkten. Ja, men toppen jag som en hylla komma. Ja, och det var min. Och det var en tid i Ritta fick gifta. Där stocken jag att ni skilte. Ja, ni adro. Ja. Och jag tycker så är det. Och det var min som spröjtade mot. Ja, och inte allt den där jordalens fel. Det var ju sjuttisort, tror jag. I alla fall så ska vi ha det där vrålfikatsdagen 6 juli. Alltså, nej, 8 juli. Ja, just det. Ja, då. För då får man dopp. Jag kan se när kommit till folket där i semester, men ett dopplägg har mitt i datan. Det är inte riktigt. För 60 kräm får man dopp. Hur mitt i så helst? Ja, jag har ju bara tårten och bakelsen och små bröder och white. Och så putter bylla dina blinda brev till att gå och putter kökot in. Ja, de hittar ju alltid pippa kanske att kolla. Ja, men han har fått receptet där. Jo då. Ja, och så sedan ska det där hemsnickrat spela. Uppa märsnen. Uppa märsnen och i biskröven. Ja, skröper om. Ja, ja. Ja.
För vi har ju en lat. Det är lat, säkert bra. Ja, och så blir det öppen gård när mig och Ann-Louise. Och det finska folket får säga hur man packar bröret. Klod och mjölk och vidare. Ja, så man kan, köpa. Ja, ja. Ja, ja, men jag har väl sagt att då kan vi se lite bröret ja. Folket som ja. Kommer. Ja, det är bra. Och det är 21 juli. Ja. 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 Och du ska kusinträffa. Ja, jag har hört talas om det. Nu ger jag med. Ja, så jag säger att när så gör jag kränk och milla 50 och 60 ja. Personer som kommer. Ja, och mycket folk ja. Kommer här då. Ja, det blir roligt faktiskt. Ja, det ska vara frans tomat på bästa sätt. Jag tror att jag är 50 år, man är 50 år sedan sist jag sett närstid. Ja, men nu är vi ju så tillsammans. Så det kommer ju en time så mycket när att hitta föräldrar och... Och morsa och färsa ja, har tagit bort det. Så det så har vi en kanske kvar här och så här. Det är en naturlig företeelse. Ja. Och så ska stålstänten, Lanserstallklubb, då ska vi hästens dag. Ja. Ja, vi är i tio, vi bara... Ja, och då fattar du säkert vad om du... Ja, nej, det var så dåligt vi har föreningshästen. Ja, och han börjar vara, hon börjar vara så gammal, men ja, och barna kan väl nästan Pelle klora ja. Och så här Johan Solvein häst så kallad. Ja, Pelle två. Pelle nummer två, ja. Superpelle. Ja. Sen har han inte här. Ja, uppa. Och Ronjas hästa jäkare. Ja, just. Ja, jag tror. Det är hon som vet det. Det kommer att bli roligt för om de gärna kan gammal gå upp och kunna nog komma där. Ja. Ja, men visst. Det kan du göra han i ditt lär. Ja. Och så sedan den 24 juni, det var fläskpannkaka. Jag är inte mitt i hård och pannkaka, det är fläskpannkaka. Ja, just det, den bra och vara god. Jag minns att jag var i fjol, men det var mig. Men folk har tittat om. Ja, just det, det är roligt att se. Ja, just det, och förresten, den under det här märkningen och släkt kusinträffen, då var det på kyrkan. Jaha. Ja, klockan fem. Jaha, bara ett minut. Ja, onsdag 12 juli. Jaha. Den 25 juli, ja, sommargudstjänsten. Ja, det är så den 24, att jag, ja, det är lite trist. Ja, 24 juli var det. Jaha. Ja, det är bara roligt. Ja, ja. Många folk är väldigt gärna. Jo då, ja, men det är också när särskilt det och bara sitta i och de är verkligen och dricka kaffe och det är så många så enkelt och tala, ja, är inte så stilt den här. Och så 25 juli Tejsten, där kom en bygdens son, en Lennart Jordén Lasses Bertil Jordén Bertil och Judits pojke, ja. Ja. Han är på djupi, jag vet inte, Schweiz eller Frankrike. Nej, Frankrike är på den Lennart. Ja, och han är på djupi Schweiz, ja. Och han ska berätta att sitta här på djupi CERN. Det står största partikelfysiklaboratorium. Ja. Ja, vi var det där, vad är det för ni? Isär. Nej, det var det för att säga, men ja. Om man först ja, men, ja. De håller mitt att det är stor cirkel ja. Liksom, de ja. Håller mitt en Lennart Jordén kom där. Och så ser han ska vi väl ha planeringsmöten 2 augusti och när ska få höra sig hit? Nå, jo, den 5 augusti. Ja. Då blir det pub-afton, ja. Ja. Och för medlemmar till Stålklubb. Ja. Och sedan ska vi strandparty. Strandparty. Ja, under juli månad. Ja, nej, det var det ja. Juli månad. Och då faller upp, man får det vid Stålklubbens Facebook-sida. För jag kan vara mitt i allt. Ja, ja, jag har satt med barn. Ja, men det blir bra för i mig. Det är så inte festilt då. Ja. Men det blir i alla fall ett strandkart. Jaha. Och den 4 augusti, där kommer Johannes Sundelin från Gällivara. Jaha. Och berättar att man ska, eller för, vill att folk ska göra röstat kyrkvärde. Jaha. Ja.
Och Johannes... Vi är inte röstad. Ja, jag är inte röstad utan i alla fall lämme. Ja, ja. Mottagningsställe så jag har. Jaha, okej. Ja. Och Johannes Sundelin, han, mor och mor hans kom ju in på de bönor. Ja. Spränker Karines. Ja, Hilda. Nej, Tilda, Karin. Karin, ja, ja, Karines ja, barnbarn. Ja, precis, ja. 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 Då var det inte riktigt. Ja. Hör du till herren att du håller ut i det här bredbandet? Ja. Att den är saj om dig så folk är falliga att du upplöser. Ja, man får en mejlintresse att dra in bredband så att säga. Ja. Och här kom att kost... Ja, 16 000. 16 000, ja. Och... All festtelefoner kom ju att tas bort. Ja. Inte innan jag hinner bli bön, men runt omkring kom man att plocka bort all festtelefoner. Jag var inte riktigt hur jag hittade kommande, ja. Men... Bra utbildning, det här Liotto nästan har. Ja, no, men för att säga TV, Liotto har bra bredbandat då. Oh. Eller hur det... Ja, har du ge... Det är hemskt bisvård. Ja, ja, det finns alternativ, hej. Ja. Ja, men då tror jag nästan bra utbildning, det är bäst att ta. Men det kostar... Är det kost, är en ganska stor kostnad för mig. För du har då både telefon, TV och allt. Ja, no, jag är klar. Ja. Så man kan ha rens till kommun och en mejl din triss. Ja, för det är kanske så hemskt långt bort tiden. Ja. Vad i vad kommer att vi bra in din att folkets hus? Jaha, ja. Din kommer att vi. Jag kanske tycker still. Ja, och jag har beställt att jag ska ha bra in det. Jaha. Då visst skulle du få grava i skörde i 20 meter. Ja, ungefär. Och att här och sen ja. Hur är läget? De gravar... Ja, det är högst 20 meter skulle du grava själv. Så varför säger vad du inte? Ja, men då var det... Varför säger jag? Kanske man ska slä åt sig TV och slä åt datorn. Det var inte det där gravmålet. See the floor time att datorn och vår är inte alls bra. Ja, men hör du, det där fasebokna gör det bra. Ja, de har det bra. Och så att det där glamour. Ja, hej på mig, jag vet. Ja. Nu är det besvärligt om man är här av. Ja. Hör du, apropå det, det är den där Sofie Larande. Ja, jag har hört att Kalle Sema, Eva Nilsson, Fille, jämt. Är det så? Att det är fem år. Ja. Ja, häst dem. Ja, men ger hon veckor. Ja, att det är fem år. Ja, men förundras alltså. I tidsdöm så säger att det är att det är fem år. Det är så omständigt. Ja. Pojkar. Hör du av systra hennes? Ja. Av Elin, på teater sa nu. Ja, vi är 96 år. Oj, de gör oss i den 8 juni, ja. Ja. Så de gör oss hos. Ja, de har klarat sig långt. Ja, och för Marat och Eva har varit 100 år. Oho. Ja, Eva var hit. Ja, no, jag minns inte bara hit. Jag har varit 100 år i alla fall, ja. Evas mamma. Ja, ja, är vissa släkt, de verkar gammal. Ja, och så har vi de saker bort. Och jag är så att jag är alltid längsamt och vi mist folk. Ja, vi ber ju mindre och mindre. Ja. Jag tycker att de så har vi har lite tegn, men här är det själv. Ja. Och jag är med så vi känner så i känn också. Men vi har sagt så här, de så väl begrävd. Vi gröv i, ja, vi hinner bli bön och dömt kommer vi att bli rätt vågna igen. Ja, och annars är det svårt att... Ja. De som har gått bort är en Harry Helin, Björn Triske, och Elsie Helin, Björn Triske, och Elsie Helin är en silverplats. Ja, Anna Soffes barnbarn. Ja. Ja. Aina hit. Ainas stajte. Ja. Och sedan på Döjteland ser vi en Seed Johansson. Mitchell Seed. Så jag går bort. Mm. Och vi känner för det familj och det anhöriga. Ja. Det är skönt.
Ja, det var inte så mycket ämne, sa han. Jag får väl säga med tillförsikt inför sommar och att det är en riktigt bra sommar när det har blivit så kallt och kolblåst. Ja, vi hoppas att Bingo ska kunna. Ja, här är det vi hoppas. Ja, här hoppas jag. När vi kommer vi all att komma på Bingo. Här kommer ju där i tätningen annonsa och här kommer det över kurs så kommer att personer och bli det bästa datorna. Så här får vi hoppas. Så är det sen är så bara bing. Och så får vi hoppas att det blir varmt. Så att det kan bara bli så. Bara sträv. Det är nästan och ganska viktigt. Ja, och så kan vara att vi kan ha det partiet också. Bara sträv. Jo då. Nå, ska vi vara vid folk. Jag tar inte om en gräns. Ja, det hade sten kan gå 50 år. Från här är det ju inte alls nätgerat. Ja, då lyder bara, ja, det är ett annal för att fara upp av pupp. Ja, men finns den i uppåt? Ja, jag vet inte, men jag hoppas att det är kyrig. Ja, och så sedan får vi väl hoppas att de kommer på åleren. Ja. Arrangemang som vi har. Ja, men vill ha hur mycket folk är så helst här i branschen. På bussen har vi inte sagt alls ni. Ja, i kväll kommer och så får vi hoppas att programmet för hösten kommer. Ja, kan säga sist innan ja. Sommaren. Ja. Ja, men det gäller att låna sig serien. Ja. Kärleksromanen ska jag vara. Ja, men det är roligt att vi har i på bussen. Ja, att vi får allt ni till. Ja. I en kommuns bakbuss är ganska bra gjort. Vad gäller vart sten uppe det. Det var det bara. Ja, vi får så och så. Ha en bra sommar när vi har sönens neder firis. Det kanske vi inte gör, men. Nej, i alla fall att höst och sönens det. Så hör vi nästa himmelens bra. Ja. Hej ändå. Hej ändå.